Ja, då har vi kommit till Utö med Vaxholm 2. Det var en trevlig resa. Mycket man kunde titta på. Vi åkte först buss ifrån Haninge centrum till Västerhaninge, Kungstabussen. Och sedan var det buss till Årsta brygga. Och sedan så var det båten då ifrån Årsta brygga till Spränga, Näsudden och nu slutligen till Utö gulbrygga. Vi är inte de enda som åker. Vi har ett gäng här som ska väl åka på någon slags konferens, kan jag tänka mig. De ska väl konferera och prata ihop sen. Så att nu har vi en timme här med oss. Båten vilar en stund och vi ska gå och titta runt lite grann här, ser det ut. Här har vi ute i Gästhamn, Hamnboden. Här kan man fika och sola och det är skönt på sommaren. Kanske inte så mycket på vintern. Det verkar vara väldigt, väldigt stängt. Och här brukar det vara fullt med båtar. Här är den kanske mest populära platsen att lägga till på sommaren. Det finns fler platser bakom här om vi ser längre bort. Så finns det fler platser som inte är lika populära kanske. Här är liksom mera nära det som händer när det händer. Men nu är inte många båtar här. Det är bara en liten arbetsbåt. Ja, vi åkte med Vaxholm 2. Det är inte den enda båten som går, utan det finns ju också till exempel Silverpilen. En lite mindre båt som går snabbare också. Men det här är en trevlig båt. Trevlig person också. Så att får se vad som händer. Snart kommer vi tillbaka och ska vi åka tillbaka mot. Ja, och konferensgästerna trodde nog att de skulle bli körda upp. Men det var nog bara bagaget som tog den vägen. Själva fick de nog gå. Ja, det är trevligt att sitta på sommaren. Solen skiner fullt med folk. Och den populäraste varan brukar vara glass upp på sommaren. Ja, det är faktiskt väldigt trevligt att vara. Nej, det är sommar. Just nu är det väl lite avslaget skulle jag säga. Men det kommer en sommar, det lovar jag. Turistbyrån är lite stängd. De är ombud för apoteket. Men det verkar inte, hoppas inte folk är sjuka. Det verkar vara stängt på turistbyrån. Jag misstänker att behöver man ha lite medicamenter så blir det i så fall att gå till ICA-affären. Fisklådan här. Säljer fisk, men framförallt så säljer de, tror jag, stekt strömming för mig. Väldigt, väldigt gott. Det brukar vara en lång kö utanför här för att köpa stekt strömming. Lilla haket är också någon form av servering. Jag kommer inte ihåg exakt vad det är för något. Ninas bord låter som att man kan köpa grejer. Snygga grejer här. Skamfylla båt. Ja, det här är solaltanen. Här har jag suttit många gånger och solat. Den vetter ju mot väster med eftermiddagssol. Ofta är det så att vädret här ute är bättre när inne på fastlandet. Så man, har man tur så kan man sitta här och njuta i underbar solsken medan det kanske regnar det lite mulet i något land. Här är det ofta jättemycket folk som sitter och äter glass och spanar på varandra och allmänt mysigt. Men nu är det lite kallt idag. Men det har sin charm ändå. Verkligen. Det är faktiskt så här. Det är ju inte alls helt ot. Även i sånt här väder. Även om det blåser lite grann och är lite kallt. Låt oss kolla vidare. Undrar om den här båtens ägare har glömt att ta upp sin båt. Eller tror att det ska komma en annan liten varm dag mitt i vintern. Eller kanske den används för någonting. Den ser lite rejäl ut.
Hamnmagasinet. Här kan man köpa snygga grejer på sommaren. Inte alltid så ruskigt billigt, men det är snyggt. Och det är många som passar på att shoppa snygga båtgrejer när de är här på ute och tittar in på Hamnmagasinet. Cykeluthyrningen är kanske det som är mest typiskt för ute. Här kan man ju hyra cyklar. Ön är ju väldigt cykelvänlig. Och man kan säga så här, ska man ta sig längre sträckor på ön så ska man ju åka cykel. Eller det finns det bara cykel. Ja, man kan faktiskt åka taxi också, men det är ju inte liksom rimligt att göra det i de flesta fall. Så att vill man ta sig fram på ön så är det cykel som gäller. Och här kan man hyra cyklar. Och det är så smart gjort att om man vill åka till södra delen av ön så kan man lämna cykeln där, så kan man ta exempel båten till Nynäshamn. Så kommer de att hämta cyklarna. Man behöver inte cykla tillbaka om man inte vill. Men man kan inte lämna cyklarna var som helst, utan det är på bland annat just då på södra delen av ön. Och också vad jag kan förstå, i Spränga kan man lämna cyklarna. Det finns ett antal så här, kvarlämningsställen där de kan lämnas och så hämtar de upp cyklarna sedan. Ja, här har vi ute bakgård, eller ska vi säga ute bageri. Härifrån kommer utelimpan, som är en sån här känd uteprodukt som faktiskt har spridit sig utanför ön och går att köpa på andra ställen också. Här finns inte bara utelimpor, här finns också mycket annat godis och äter bakverk och bullar och annat att köpa. Och känner man för det kan man sedan sitta här ute i trädgården och missa och fika i solskenet och äta goda bullar och dricka kaffe eller läsk eller något annat gott. Kan verkligen rekommenderas, kanske inte just idag. Idag är inte så mycket som säljs, men på sommaren är det här ett jättepopulärt ställe. Kan verkligen rekommenderas. Här har vi Dannekrogen. Också det här populärt hänge under sommaren. Det ligger ju nära hamnen då, eller nära gästhamnen, så att det är lätt att ta sig hit. Va? De har väldigt god mat. Jag har varit där ett flera gånger själv. Tycker att det funkar alldeles utmärkt. Och här brukar det vara lite underhållning på kvällarna. Och det händer mycket här. Det händer ju mycket i skärgården på sommaren. Just nu på vintern är det ju minst sagt avstängt. Va? Men på sommaren är det här ett populärt ställe att hänga. Kan verkligen rekommenderas. Ica-affären ute på ön här. Utelivs. Ica-affären på ön. På sommaren är det här öppen alla dagar i veckan. Från tidig på morgonen till sen på kvällen. Och här finns det mesta. Nu på vintern är bara öppet ett antal dagar i veckan. Men den fungerar. Det är en rejäl bra ICA-affär. Finns det mesta. För de som behöver som bor här. Och framförallt för de som kommer med båtar på sommaren. Snart dags att åka hem igen. En kort besök till ute.
fler som ska ut och åka båt. Flakmoppe. Typiskt fortskaffningsmedel på öar. Lämnar vi ute efter att ha gjort ett kortare besök. En lite kall och lite småblåsig i januari idag. Men det var smidigt att man kunde åka på SL-kortet. Kostar inget extra. Lika gärna som åka någon annanstans så kunde man åka ute. Fick uppleva ett ute som lite grann tagit en paus inför sommaren. Man fixar, man grejar och man donar och man kanske vilar inför den kommande säsongen med alla turister.